I den tredje finalen är det va? Delfinalen, fjärde finalen eller delfinalen. Carl Tiner står på bana två. Han tävlar för Tiner. På tredje banan från spårvägen, Mårten Skogman. Och från nio slingarna, det är väl Örnsköldsvik det, så har vi på fjärde banan, Ludvig Persson. På femte banan, stigfrämmande från Åland, Julius Holmberg. På sjätte banan, Huddinges Emil Sörqvist. På sjunde, hans klubbkamrat, Kina Kuru. Och vi får som Altmeister från spårvägen, Mattias Kuljord. Eller var det Ludvig Persson? Vi får se.